Lösa kohunerna vi börjar med A. Vi tar först bort 9 där genom att subtrahera båda länder 9. Därför vi vill inte ha dem där. Så vi har 3 fjärdedelar x är lika med 14, 15 då. Okej. Sen om vi multiplicerar båda led med 4 och sen dividerar vi båda led också med 3 samtidigt. Så 4 genom 3. Så att den här blir 1, den här blir 1 också. Så har vi våra x är lika med. Den här är ju 5. Då har vi, och den är 1, så har vi bara 20 kvar. Okej, ska vi titta om det är rätt. Så 3 multiplicerar med 20. Dividerar med 4, adderar med 9. Är det lika med 24 då? Så har vi 60 genom 4, adderar med 9. Är det lika med 24? Så har vi 15, adderar med 9. Är det lika med 24? Det är rätt. Den här är rätt. Nästa. Vi har ju 8 där utanför parentesen. Vi kan antingen multiplicera den. In, så har vi 8x adderar med 5, lika 40, är lika med 32. Så drar vi båda led med 40, därför vill vi inte ha den. Så har vi 8x är lika med, vad blir det? Negativ 8. Dividerar vi båda led med 8, så har vi x är lika med negativ 1. Det finns ett annat sätt att göra det också, genom att vi dividerar direkt båda led med 8. Så om vi dividerar båda led med 8 så vill vi bli av med 8 direkt. Så har vi x där med 5 är lika med 4. Så tar vi båda led med 5. Så har vi x är lika med negativ 5. Negativ 1. Okej, negativ 1. Så fick vi likadant där. Vill ni göra prövning så det går bra också. Men jag tror vi behöver inte, därför vi har lösningen på två olika sätt och vi fick likadant.